följande detalj jag vill lägga till är en liten cirkel. Och jag väljer ellipsverktyget. Och för att få en enhetlig så trycker jag ner Shift-tangenten. Och därefter Shift-B för bucket. Jag har svart färg, men då jag klickar för att fylla den så händer ingenting. Vi ser att ovanför målpytsen, ikonen, så finns en ikon för en förbjuden åtgärd. Det är alltså inte möjligt att färglägga det här. Och vad kan det bero på? Nu har vi två lager. För text kommer alltid egna lager och det är textlagret som är aktivt. På ett textlager kan man bara lägga till text, inte en geometrisk form. Så jag väljer bakgrunden, så försvann förbudsikonen vid målpytsen. Om jag vill ändra på storlek och annars flytta på min cirkel så kan jag ta skalningsverktyget och jag förstorar och ändrar platsen och bekräftar med skala eller enter. Det som hände var att det blev ett hål kvar i bakgrundslagret. Då vi har ett lager och skriver in någonting på det, ritar någonting och vill flytta det, så den sitter fast och man kan inte sådär bara flytta på någonting. Därför är det väldigt viktigt att vi alltid jobbar med lager. För att kunna jobba vidare måste jag förankra markeringen och här ser vi ett ankare. Och nu fastnar markeringen på bakgrundsbilden. Då jag nu väljer textrutan så kan jag flytta på textrutan eftersom den finns på en helt egen lager som inte påverkar någonting annat. Ett lager kan jag också dölja. Nu är den avstängd och det är möjligt att flytta på den utan att det påverkar någonting annat. För att göra det här på rätt sätt så går jag tillbaka till markeringen med Ctrl-Z och här ska jag skapa ett nytt lager. Därefter väljer jag målpytsen och flyttningsverktyg. Och då kan man flytta på den utan att den lämnar hål i underlaget. Och jag kan stänga av lagren i tur och ordning.